63 orton, temperatura ni entermos med varm drick är 90 grader. Så vi från början är 90 grader. Beräkna temperaturen efter 5 minuter. Och minskningen är 8 grader varje timme. Så i A där har vi Y är lika med 90 minus 8 grader varje timme. Så om det är 5 timmar så har vi 90. Så trär med 8 multiplicerar med 5. Då har vi 90 multiplicerar subtraherar med 40. Det är 40. Så har vi 50 grader Celsius. B. Skapa en matematisk modell som visar temperaturen y grader efter x timmar och minskningen är 8 grader varje timme. Det har jag skrivit, men jag skriver en gång till. Y är lika med 90 subtraherat med 8x. Och då pratar vi här grader Celsius. C. Hur många timmar kan modellen maximalt gälla? Och det beror på när jag gör den här filmen är det vinter och temperaturen är runt en grad. Men jag vill inte göra det. Säger jag till exempel vår när temperaturen är 10 grader. Vår. Ja, 10 grader till exempel. Så har vi 10 är lika med 90 subtraherat med 8x. Så det beror på vad som finns i omgivningen. Och det kan inte bli lägre än 10. Okej? Så om ute är 10 grader. Så det kan inte bli kallare än 10. Det blir inte minus då. Om man säger så. Okej? Så det är därför jag har skrivit 10 där. Och den skulle gälla minus 90 där. Minus 90. Så är vi minus 80. Är lika med minus 8x. Dividerar vi minus 8 där. Minus 8. Så har vi 10. Det är lika med x. Så det skulle gälla 10 timmar då. 10 timmar. Ja. Om det är 10 grader. Om det är 20 grader så det blir en annan. Mm. Om det är 25 grader det är en annan. Jag tänker bara att så att ni ser det enklaste. Det frågan. Vilken förändringsfaktor motsvarar en minskning på 8%? Så har vi 100%. Så tar jag med 8%. Det blir 92%. Eller 0,92. Det är en förändringsfaktor. E. Beräkna temperaturen efter 5 timmar. Och minskningen är 8% varje timme. Så har jag skriver y är lika med c multiplicerar med a upphöjt till x. Och c är 90 från början. Multiplicerar med a 0,92 upphöjt till x. Vår x är fortfarande 55. Så har vi 90 multiplicerar med 0,92 upphöjt till 5. Vad får vi? Hoppas att ni ser den. Ja, ni ser. Vad blir det? 90 multiplicerar med 0,92 upphöjt till 5. Så det ska vara 59 cirka 59 grader Celsius. F finns F också. F där. Skapa en matematisk modell som visar temperaturen y grader efter x timmar och minskningen är 8% varje timme. Det har jag skrivit redan. Det här är den som jag har skrivit. Skriv en gång till. 90 multiplicerar med 0,92 upphöjt till x.